slottbygge i Veikars. Vem är här? Hej! Hej! Hej, och slottet tar form. Här kommer massor med snöklossar som man kan plocka upp sen. Och där är massor av isbitar. Fantastiskt, bara att fortsätta. Ivriga damer här i Veikars som gör ett snö- och isslott in i en stor snömandala egentligen. Som har designen av Himmeli. Vad hette hon som ritade Himmeli åt oss? Eija Koski. Rita Himmeli mönstret som vi har trampat.